kalla kriget rådde då, så de värderingar som var då, de existerar inte nu. Så man får se det så. Och då är det lite svårt att ångra sig, det existerar inte alls nu. Stig Bergling dömdes 1979 till livstidsfängelse för grovt spioneri. Som försvarets sambandsman hade Bergling lämnat information om svensk krigsplanering, försvarsanläggningar och mobiliseringsförråd till Sovjetunionen. Han lär ha tjänat 68 000 kronor på äventyret. För svenska försvaret uppgick kostnaderna till miljarder. När Bergling nu släpps efter totalt 11 år i fängelse försvarar han sitt agerande med att det kalla kriget och världsfreden behövde agenter. Hur tror du att folk reagerar när du fortfarande försvarar vad du har gjort? Jag försvarar inte alls vad jag har gjort. Utan den epoken dog med Sovjetunionen i början på 90-talet. Och sen, vad ska man säga sen? Ja, man kanske ska säga det som folk vill höra, att det här borde jag inte ha gjort. Det här var dumt. Jag gjorde det för Sverige en otjänst. Ja, naturligtvis. Så att, men det går inte att få det ogjort. Då. Så att det är klart det var inte bra. Självklart. Men jag har också suttit hårdare än alla andra. Jag fick 23 år. Va? Det är ingen som har fått så lång tid. Bergling räknar med att leva på sin sjukpension på 8-10 000 i månaden. Han anklagar Säpo för att han fick Parkinsons sjukdom under sin första tid i fängelset. Den processen är han beredd att driva till Europarådet för att få ersättning. Och han tänker jobba för att rent få spiondömde Bertil Ströberg. Jag har skrivit en inlaga till RO för ett par månader sedan. Och de, så att han möjligen kan få resning. Nu väntar världen på Bergling och hans nya kvinna Elisabeth Robertson. Redan idag har de hämtat ut hans pass och det finns bara en del av världen han inte kan tänka sig att resa till. Öst.